Stockholms stad. För att spicea upp zon 2-pass lite grann kan man alltid lägga in några 10 sekunders sprintar. Det gör inte så mycket ansträngningsmässigt att lägga in en sprint så. Jag vet inte hur mina växlar fungerar, men jag kan köra 2 lyktstolpar eller något. Se hur det går. Så, nu är det klart. Nu är vi tillbaka till zon 2 igen. Ha det bra. Stop recording.